Yeah.
har knyttet begge hænder ud i luften. Ind over bordet og kører den frem tilbage. Sådan der. Der er nogle enkelte tyske, der skal se sig selv. Det er en lille kys eller to.
Bye.
på sin harmonika. Det är en rättig och hoppsa sätt. Vad så får vi tja. Tack för att ni är här i eftermiddag. Vi hoppas att vi ska se er igen nästa år.